Det är vanligt att de som röstar på Sverigedemokraterna eller på annat sätt sympatiserar med SD säger att de känner sig utpekade som rasister eller ibland till och med får epiteten nazist eller fascist. Om det är något som har hänt dig är det säkert inte en bild du identifierar dig med och det känns säkert orättvist och hemskt. Det känns som ett urvattnande av begreppen. Du ser inte andra folkgrupper som lägre stående varelser som borde utrotas. För att försöka förstå varför vissa lätthänt kallar Sverigedemokraternas sympatisörer för dessa ord kan vi börja i andra änden och ställa grundläggande frågor om nazismen. Vad var det för fel med nazismen? Du svarar kanske förintelselägren eller koncentrationslägren. Det var ju definitivt det hemskaste som nazismen utförde och det är helt kategoriskt uteslutet som en sak som får hända igen. Men var det just lägren som var fel med nazismen? Vad ledde till lägren? Låt oss göra det här tankeexperimentet. Om personerna, vanligt folk, som röstade och höll med om det nazisterna tyckte och sa inte kände till lägren. Var deras stöd för nazismen fortfarande fel? Ja, eller hur? Speciellt när vi vet om att lägren var i allmänhet okända för även Tysklands folk än nazismen. Så måste det vara så att även om man inte vet om lägren eller att detta var målet med nazismen, att nazismen fortfarande är fel. Så vad var fel med nazismen? Är svaret att nazisterna hittade på lögner om judar? Antisemitismen var definitivt ett problem som nazismen hade och lögnerna hjälpte nazisterna. Även om stora delar av lögnen avslöjades fanns det detaljer med sanningar nog att kasta tvivel. Men var det just att de ljög och hittade på konspirationsteorier om judar som var felet? Igen, ett tankeexperiment om de lögner som nazisterna sa om judar, hur de utnyttjar tyskar, de förför tyska flickor, hade varit sant? Hade då varit rätt att stödja nazismen? Nej, för även om det var sant så vet vi att det var något inom den nazistiska tankegången som ledde till ett försök att utrota judar. Det är ofta i detta utrymme som mer eller mindre uttalade nynazister arbetar. De skriver pamfletter, manifest och hela böcker där de samlar in detaljer om judarna som kanske i vissa fall till och med är helt sanna. Men det spelar ingen roll, för vi vet, eller hur? Att även om detaljerna är sanna är berättelserna de knyter ihop dessa detaljer till en lögn. Så vad var då fel med nazismen? Vad är deras tankegång fel? Nazismen framförde en berättelse om hur det tyska samhället var en harmonisk gemenskap. Men tittade man sig omkring var så inte fallet. Ekonomisk kollaps, militära nederlag, moraliskt förfall, flyktingar och så vidare. Om det tyska folket är, som nazismen ville övertyga dem om, de goda och starka, måste det vara något externt som har rubbat det ur balans. Det är tyskar som tror på marxismen, deras judiska ekonomiska system. Det är judarna som styr bankerna och deras kultur, inflytande, utnyttjande av tyskar är anledningen till förfallet. Men vi vet att den berättelsen är en lögn, oavsett vilka sanna detaljer de använder sig av i den. Så vad är felet i tankegången? Berättelsen de hade om sig själva och det tyska folket. Det tyska folket, den tyska nationen, var inte felfri och det var inte endast något yttre inflytande som kan ha rubbat den ur sin balans. Det finns en liknande berättelse idag och den går under namnet högerpopulism. När din lokala vårdcentral läggs ner, när priset på allt från smör till diesel går upp, när det sker en gängskjutning, så är det invandraren som lever på bidrag som stjäl resurserna. Det är de elitistiska politikerna som inte bryr sig om dig. Det är invandrare som inte ens har respekt för mänskligt liv. Och det finns sanningar här. Sjukvården försämras.
Det kostar att ha folk på bidrag. Och det finns politiker som hellre vill vinna än att föra en bra politik. Och förekomsten av gängmiljöer är otroligt våldsamt och dödligt. Men berättelsen är en lögn. Vi är inte egentligen ett enat folk där det är invandrarna som leder till alla våra problem. Och att det är en sammansvärjning av multikulturalister som försöker dölja och ignorera problemen. Multikulturalisterna, de vänsterliberala, och invandrarna är de som har ersatt den judiska konspirationen och dess marxister. Och det är de som målas upp som hotet mot de goda svenskarna och de lojala Sverigevännerna. I den svenska högerpopulismen är det multikulturalismen som är en extremistiska överideologi som har genomsyrat etablissemanget i mer än 4 decennier. Den är precis så falsk och så farlig som vi Sverigedemokrater hela tiden har sagt. När vi gång på gång har påtalat att den ansvarslösa invandringspolitiken kommer skära djupa sår i den svenska samhällskroppen, då har de stuckit huvudet i sanden. Antingen har de inte förstått, eller så har de inte velat förstå, med risk för att behöva medge sina egna fel och brister. Vid närmare eftertanke, vad krävs det egentligen för att förstå att en ideologi som har som uttalat mål att slå sönder en nation, vår nation, faktiskt är en ond ideologi? Vad krävs det egentligen för att förstå att en ideologi som vill bryta sönder en kultur, vår kultur, en stabil, harmonisk samhällsgrund, faktiskt är en farlig ideologi? Vad krävs det egentligen för att förstå att en sån ideologi som har lett så fel och som har åstadkommit så stor skada omedelbart och ryggmärgsmässigt måste avfärdas? Den skär djupa sår i den svenska samhällskroppen, slå sönder en nation, bryta sönder en kultur. Den måste omedelbart och ryggmärgsmässigt avfärdas. Det är Jimmy Åkessons berättelse om Sverige. Om man håller med om att det var fel att stödja nazismen, håller med om att det var fel att stödja dem även om man inte visste om att deras mål var judarnas utrotning, håller med om att det var fel att stödja dem, inte för att allt de sa var lögn, utan att det var fel trots att det fanns vissa detaljer och sanning. Håller man med om det måste man dra samma slutsats om högerpopulismen. Betyder detta att det är rättvist att kalla SD-sympatisörer för nazister? Nej, det är lite slarvigt. Men när SD har en världsbild där deras stabila, harmoniska samhällsgrund är utsatt för ett hot av multikulturalister, ringer det varningsklockor för många. Satt i detta sammanhang, med alla de liknelser som finns till det historiska, blir det inte då enklare att förstå vart dessa anklagelser kommer ifrån? Demokratin är fast förankrad här i landet. Vi respekterar de grundläggande fri- och rättigheterna. Grumliga rasteorier har aldrig vunnit fotfäste. Vi betraktar oss gärna som fördomsfria och toleranta. Men så enkelt är det ändå inte. Fördomen behöver inte förankras i någon vederstygglig teori. Den har ett mycket enklare ursprung. Fördomen har alltid sin rot i vardagslivet. Den gror på arbetsplatsen och i grannkvarteret. Den är ett utlopp för egna misslyckanden och besvikelser. Den är framförallt ett uttryck för okunnighet och rädsla. Okunnighet om andra människors särart. Rädsla för att förlora en position, ett socialt privilegium, en förhandsrätt. En människas hudfärg, ras, språk och födelseort har ju ingenting med mänskliga kvaliteter att göra. Att gradera människor med sådan måttstock står i bjärt kontrast till principen om människors lika värde. Men den är skamligt enkel att ta till för den som känner sig underlägsen.